Handelsträdgården som är vårt pågående bygge vad gäller äldreboende. Och bakom oss så har vi då byggnationen och uppförande av två stycken punkthus. Det ena punkthuset kommer då bli 5 våningar över riksväg och det andra punkthuset kommer då att bli 7 våningar över riksväg. Vi har tidigare efter semestern ungefär börjat med markberedning. Det innebär att man mäter in alla de installationer som då ska ligga i marken med avlopp, hissgropar, schakt och diverse saker. Därefter så har vi då gjutet själva bottenplattan som då bildar det golv i parkeringshuset som vi då kommer att ha våra bilar på. Vi har också hunnit med vissa väggpartier och även gjutet det första bjälklaget. Och nu tycker jag att vi ska gå ut och titta lite på verkligheten på plats. Här står vi nu på en plats som då förbereds för att vi ska gjuta första markplattan. Här kommer det troligtvis att bli 2 stycken lägenheter som då kommer att hänga ihop med punkthuset, växthuset. Vi står nu nere i parkeringsgaraget. Här nere kommer det att bli parkering för 49 stycken personbilar. Och parkeringsgaraget sträcker sig då alltså från de två källarna i punkthusen och även då i mellanbiten mellan huskropparna. Det som är nu är att vi har stadgat upp själva bjälklaget som då gjuts ovanför. Och här har vi också lagt ner AKDN-rännor och sånt här för att få ett avlopp på eventuellt vatten, snö eller slask och sånt där som bilarna drar in så vi får avrinning för det också. Nu står vi alltså uppe på det bjälklaget som kommer att bli en gräsyta, en utemiljö mellan de två huskropparna. Här kommer bli uteplatser för de lägenheter som då har, som då ligger i marknivå och här kommer också bli några förråd. Plattsättningar, sedumgräs, gräsytor och lite bolbana och sånt här. För allt för att hyresgästerna ska trivas så bra som möjligt.